När Giacomo Puccini stod på höjden av sin bana som tonsättare drabbades han och hans familj av en stor tragedi. Familjens tjänsteflicka anklagades av hustrun, trots sin oskuld, för att ha ett förhållande med Puccini. Flickan orkade inte med anklagelserna utan tog sitt liv. I cannot do anything to stop it. She will surely die. På lördag här i TV2 visas en dramatisering av händelsen som har vissa likheter med operan Turandot. I berättelsen om Puccini finns också repetitionsbilder ur Turandot. Om ett par veckor visas Turandot i TV2 och då i en version från Arena di Verona. Men ikväll den tragiska historien om Puccini. Puccini klockan 21.30 här i tvåan ikväll alltså. Vi ska nu visa det 8:e avsnittet av Nya Dagbladet i en repris från i tisdags. I det 7:e avsnittet så la Kickan, Nya Dagbladets kändisreporter, krokben för sig själv genom att hennes intervju med Margaret Thatcher konkurrerade ut den artikel som hon annars själv mest ömmar för, intervjun med exdrottning Juliana. Lennart och Björn fortsätter att gräva i industrimannen John A. Jonssons affärer och de får hjälp av en lokal pressredaktion och av Viktor på hemmaredaktionen. Och vid ett besök hos polisen på orten får de veta att John A. Jonsson anmälts för hustrumisshandel, men att anmälan tagits tillbaka.